välkomna till ett nytt avsnitt av någonting. Det är inte så mycket av ett avsnitt, men i alla fall, igår så hoppade jag i den här poolen ni ser här bakom. Och vi var inte i någon värme eller något innan, och det var 8 grader. Så det var kallt, men jag kände att det var inte riktigt tillräckligt kallt för att det ska vara värt att bada. Så jag tänkte att idag så drar jag ner till havet och hoppar i, så jag ser till att bli första killen i klassen som badar i havet detta året. Jag tror i alla fall att jag är första killen i klassen. Kanske inte, men ja. Skitsamma, jag blir bland de första att bada i år. Fan vad gött. Ha det! Tjenixen igen, jag sitter i bilen. Ska åka. Jag hade velat cykla, men alltså seriöst. Det är jätteovärt. Blåser och molnigt och regnar. Det är storm nästan, fast det blåser inte för mycket. I så fall ser det där överallt, för träden slår mot banorna och vinden rör sig i luften och allt. Men, så... Let's go! Tjena folket! Jag håller på att klä på mig nu. Fan vad varmt det var. Jävla bastuvad. Nej men jag tänkte att nu när jag nästan fått på mig allting förutom strumporna, så ska jag gå ner och kolla hur varmt det är. För vi låg i en termometer också. Fan, saltvattnet är fastnat i provet. Grader. Det var ju varmt ju. Kändes inte varmt när man var i. Men nu borde det ju kännas ganska varmt. Nu vet jag hur varmt det är. Kan man hoppa igen? Oj, vad värt det var. Ja, det var typ det jag skulle säga. Så prenumerera för mera, så ses vi i nästa avsnitt. Ja, vad nu tycker jag göra. Hej då!